Vad ska du hitta på idag? Jag vet. Bäst mamma svar då. Vad gör ni i Båstad idag? Nu ska de titta på Oscarsia. Jag är här och hälsar på min kusin och tittar på folklivet. Ja, njut av stämningen och folklivet. Nej, kika lite bredvid någon bana säkert. Ja, en t-shirt alltså. Fantastiskt fin t-shirt här från SCB. Barnen kommer bli lyckliga. Vad gör ni här idag? Vi tänkte gå på Kids Day och ja, barnen får väl roa sig bäst de kan. Hur var det att spela inför så här mycket folk? Det var jättemycket folk här inne. Nervöst. Första gången. Nervöst, jättekul. Okej, nu kör vi. Ja, det är utmanande. Det kommer bollar överallt, så det gäller att vara fokuserad. Är du bra på tennis? Nej, det är mer motion. Jag spelade förra veckan faktiskt en gång, men annars går det lite mellan gångerna, men det är roligt. Svettigt. Vad heter du? Axel. Hur tyckte du att det här gick? Bra. Tyckte du att jag var lite för dålig? Nej. Du tyckte jag var ganska bra då? Mm. Ja. Och på denna frågan så måste du svara Sofia, okej? Okay? Vilken är din favoritspelare? Sofia. Bra. Tack så mycket.